morgon min bror och syster i Jesus Kristus. En gång till, det är en stor privilegium för mig att dela Guds ord med er. Och jag är tacksam för våra församlingar att ge mig en andra möjlighet att jag kan dela och lära från Guds ord. Mitt ämne idag är evangelization. Det är en stor ämne. Jag ska läsa flera verser från Matteus Evangeliet kapitel 24 och första 3 verserna. Matteus Evangeliet kapitel 24 och först 3 verserna. 1, 2, 3. Här står när Jesus lämnade templet och var på väg ut kom hans lärjungar fram för att visa honom på tempelbyggnaderna. Men han sade till dem: ni ser allt detta? Jag säger er sanningen. Här ska inte lämnas sten på sten. Allt ska rivas ner. När Jesus sedan satt på Olivberget och lärjungaren var ensam med gamma, kom de fram till honom och frågade: säg oss, när ska det ske? Och vad blir tecknet på din återkomst och den här tidsålderns slut? Jag har läst det första, andra och tredje verser från kapitel 24. Jag påminner en erfarenhet om min dotter. När första gången han var gravid, det var en missfall. Så det var en inte bra tid för henne och för oss alla. Sen hon hoppade att Gud ska ge en annan möjlighet. Jag bad för henne. Och nu hon är gravid andra gång. Hon gick till gynekologist, en kvinnoläkare. Och hon sa till min dotter att det är en barn i din magen. Du måste ha en ultrasound. Och sen kom efter det, efter några veckor. Hon gick till läkaren med det ultrasound. Och läkaren sa: det är bra att nu barn är där i din magen. Och jag kan höra att hans hjärta slår. Och min dotter var jätteglad och hon ringde till mig. Dad, det är goda nyheter, min läkaren säger till mig. Och hon sa att när nästa gång du ska komma och träffa mig här i sjukhuset, du kunde lyssna också barns hjärta slår. Och sen
jag sa till mitt fru, hur är min dotter? Hon heter Nilam. Min dotters namn är Nilam. Hon sa att hon är bra och hon är glad. Jag tänkte att nu magen skulle bli lite stora. Till en rätt tid. Och andra människor kan gissa att hon är gravid och barn ska komma. Men när, vad klockan var och vad datum, någon vet. Hon vet att kanske i mars eller april, men hon vet inte datum och tid och klockan 13-15 barn ska komma eller inte. Hon vet inte. Jag säger där skulle bli en som tecken att barn ska komma. De som vet inte, de ska fråga till henne att när barn ska komma. Och hon ska svara till dem att kanske i mars eller april. Där var samma sak jag ser här. Lärjungar av Jesus Kristus på Olivberget frågade till Jesus Kristus att när ska det ska? Och vad blir tecknet på din återkomst och den här tidsålderns slut? Sen Jesus Kristus ger som tecken att vad ska hända. Här är förslag för er. Och förslag är det skulle bli jättebra för er när du är i hem läsa 24 och 25 kapitel av Matteus Evangeliet. Jag kan inte läsa nu hela 2 kapitlen. Du kan läsa i hem när du är. Där är många tecken Jesus Kristus ger till hans lärjungarna. Men här jag ska säga, Jesus aktar sig för sina lärjungar att vad kommer att hända före hans andra ankomst. Det är flera saker jag ser här. En sak är templet ska förstöras. Templet ska förstöras. När jag läser historia, jag kan se, och du också vet att 70 år efter Kristus Jesus, där var en romersk general som heter Titus Nero. Han var en person, han förstörde templet. Men det var inte första gången. Det var 3 gånger. 2 gånger förut templet var förstörd också. Det var 3:e gången. Det var en tecken Jesus Kristus ger till hans lärjungar. Andra är nöd och förföljelse. Och vi vet att sedan 2014 började många flyktingar kommer här i Europa och våra hemland Sverige också. Från Afghanistan, från Iran, från Syrien, från Irak, Palestina. Jag är från Pakistan. Där är många. Och det är en andra tecken Jesus Kristus ger
till hans lärjungaren att det skulle bli, och det händer idag även. Nummer 3. Han sa att förödelsen styggelse, det är en jättesvårt sak vad jag ser i Bibeln. Men Jesus Kristus, samma profet Daniel sa, det skulle bli ett förödelsens styggelse. I 165 år före Kristus, romersk kejsaren som heter Antiochus, han gör en sak, att han förödelse, styggelse i templet. Han gör jättedålig sak i templet. Det är en stor säga. Men jag ska säga, det var första gången före Kristus Jesus. Men när Jesus Kristus ska komma, före Jesus Kristus återkomst, det skulle bli genom antikristi en gång till. Det är vad vi ser här. Och sen, nummer 4. Han sa att krig och rykten om krig. Vi vet vad hände i Afghanistan och sen i Irak och Kuwait. Efter det vad hände i Ryssland och Ukraina. Och vi vet att när Ukraina var under stress och Amerika och alla Sverige tänkte att vi måste hjälpa honom. Och de hjälpte till dem, stödjade till dem. Men i annat sak, Sverige och Finland tänkte att vi måste gå med NATO. Det skulle bli bra för oss. Men när Ryssland hörde det, han sa det är inte bra. Jag måste gå och träffa med president av Turkiet. Han träffade med president av Turkiet också. Sen han träffade med Iran. Jag vet inte vad skulle bli med Kina och Nordkorea. Men situationen i hela världen är inte bra vad vi ser här. Och Jesus Kristus sa att det skulle bli. Men sista sak vad ska säga nu är, det är i Matteus kapitel 24 och vers 14. Och detta evangelium om riket ska förkunnas i hela världen till ett vittnesbörd för alla folk. Sen ska slutet komma. Det är vad Jesus Kristus säger. Och jag sa att mitt ämne är evangelisationen. Här är en jättebra sak att vi måste förstå att vad Jesus säger här. Först saker, vad är evangelisation? Vi måste svara själv i våra hjärtan. Vad är evangelisation? Svaret är här i Bibeln också. Jesus Kristus säger, förkunnelse evangeliet med alla folk i hela världen. Det är evangelisation. Förkunnelse, goda nyheter, evangeliet
med alla folk i hela världen. Det är en evangelisation. Men vad är evangeliet? Det är också en bra fråga. Vad är en evangeliet? I första Korintierbrevet, kapitel 15 och vers 3 och 4. Apostel Paulus säger till Korintien församlingen att enligt skriften Jesus Kristus dog för våra synder och sen efter 3 dagar enligt skriften han uppstände. Och vi idag, vi troende i Jesus Kristus, tror att Jesus Kristus dog för synder av hela synden av världen. Så vi alla troende i Jesus Kristus är ansvaret att dela evangeliet, goda nyheter, och berätta till annat att Jesus Kristus dog för min synd och för din synd också. Acceptera Jesus Kristus. Ge din hjärta till Jesus Kristus. Och bli en förlåtelse i Jesus Kristus. Det är en jättebra sak. Så evangeliet är goda nyheter. Att Jesus dog för våra synder. Och sen han uppståndelse enligt skriften. Jag ser där är en utmaning för oss som sitter här och som du är på nät. I hela världen cirka 8 miljarder människor är. Och här i Sverige cirka 10 miljoner, över 10 miljoner människor är i våra hemlän här. Sverige är en sekulär nation. En sekulär nation. Och jag också vet att vi har många flyktingar från olika länder. De har deras självreligion. Som är från islamisk bakgrund, som är från hindu, som är från sikh, som är buddhist. Många är här i Sverige. Men jag också vet att vi är en sekulär nation, men våra kultur är, vi är jättetyst människor. Vi inte pratar mycket om Jesus Kristus med annan människa. Det är en sanning. I våra liv också vi är tyst om någon ska fråga till oss, vi ska svara. Men det är en sanning också att vi är tyst och vi är inte talar med annan människa om Jesus Kristus. Det är en utmaning också att vad vi ska göra. Kanske vi säger att religion är våra privat sak. Det är inte för hela världen. Men jag inte säger om religion. Jag säger att Guds kärlek vi måste dela med andra människor. Att Jesus Kristus älskade. Han dör för din synd på korset. Du kan acceptera Jesus Kristus. Att han är min frälsare. Och du kan ha förlåtelse
av din synder. Och vi kan hjälpa många människor också. Men kanske vi inte har ordförråd eller vokabulär som annat människa pratar. Och kanske det skulle bli också att vi vet inte hur vi kan dela evangeliet med annat människa. Där är många minst nådda människor i Sverige, men tänker inte att de är muslimer. I Sverige, minst nådda människor är de som är våra unga generation. Och svensk människor. De tror vem är Gud? Vi vet inte. De är sekular och bor här utan Gud. De har jätteflexibelt liv, pensionssystem och många annat saker. Men jag ska säga att våra unga generation, majoritet av våra unga generation vet inte vem Gud är, som följer Eastern religion, som följer Buddha och som andra. Kanske vet inte. Det är jättestor utmaning för oss att dela goda nyheter med dem som vet inte vad Guds kärlek är. Vi är tacksamma av Gud att i våra församlingar vi har ungdomar, pastor också och ungdomarna också vi har. Vi gör jobb bättre och bättre. Det är bra. Men hur vi kan gå ut i hela Arboga, där många ungdomar är utan församlingen, utan kyrkan, utan Gud. Och de är minst nådda människor. Vi måste tänka på det. Jag ska säga här att det är inte bara för oss att känna själv att vi är ingenting. Och vad skulle bli imorgon? Kanske Sverige skulle bli sluta. Vet inte, kanske islamization ska komma. Nej, där är en sak. Vissa kyrkor här i Sverige som har en mål, vissa kyrkor, att plantera flera församlingar än all vi har förlorat i historik. Så de har en mål att till 2025 vi ska plantera mer kyrkor än vi förlorat förut i historik. Så det är en bra tecken att vi vill se en ny sak det skulle bli här i våra hemland Sverige. Och vi också delar våra själv att hur vi kan göra det jobb med dem också. Vi behöver en jättestor väckelse här i Sverige. Och inte bara Sverige, men här i Arboga. Vi behöver en stor väckelse. Vi behöver att offra våra själv. Pengar är bra att vi ger för goda nyheter, att människor går för mission. Det är bra. Men inte bara pengar. Vi själva också går och delar evangeliet med annat människa. Eftersom vi är ansvariga att dela evangeliet med andra människor. Jag
tror på böner, men bara böner inne i våra församlingar eller våra cellgruppen, hemgruppen, kan inte ha en stor väckelse här i Arboga. Om vi inte går ut och gör goda evangeliet, goda evangelisation, det är jätteviktigt. Det är street evangelism. Det är jätteviktiga för oss att göra. Kanske en gång våra församlingar, våra pastor och ungdomar, pastor och som andra gick och de hade en bord. Också det är jättebra. Vi måste göra mer och mer och mer här i Arboga. Kanske en gång i varje 3 månader eller 6 månader. Det är inte jag vet att vi behöver många hjälp av andra människor. Men vi måste göra det. Det är jätteviktigt. Det är tidsslutning. Jesus återkommer snabbt. Han kommer snabbt. Men jag ska säga att tecknet är där att Jesus Kristus kommer. Men här, jag ska säga att mitt passion är för urdu, hindi och punjabi-talande människor. Också när jag går ut till USA och som andra länder, vi jobbar i engelska också. Men här i Europa och för pakistani människor i Pakistan, Indien i India, de förstår urdu och hindi och punjabi också. Det är många urdu-talande människor i hela Europa och hela världen. Jag kan inte gå i alla länder och träffa till alla urdu-talande människor. Men jag är tacksam av Gud att vi har jättebra internetfacilitet. Vi använder det. Och du vet att vi har en TV-program. Det är Zindagi, liv-program. Och det är från Virginia, USA. Men våra inspelarstudior är i London, i Karachi, Pakistan, i olika städer i Pakistan. Vi har. Och det kanaler, det TV på satellit är bara för muslimer. Kristen också, det är bra för kristen människor också. Att de hör och blir lite bättre att hur de kan svara till muslimer. Men särskilt speciellt, särskilt det är för muslimer att de ska förstå att vad Jesus gjorde för oss. Jag har online-kurser, också bibelkurser på min hemsida. Att människor går och vissa olika kurser, bibelkurser i min webbsida. Och ser att vad händer där i kurser. Jag har många studenter från olika bakgrund som talar urdu. De är studenter i våra hemsida också. I varje dag jag har bibelstudier i WhatsApp-grupper. Och många som sitter här och på nät, de vet att ungefär cirka 12 000 människor varje dag fått min 15 till 16 minuter bibelstudier i WhatsApp-grupper. Och det är inte bara det, men där är en
jättestor skatt i mitt webbsida. Där är inte bara kurser, men allt böcker det jag skrivit för muslimer är på min webbsida också. Där är som engelska och i urdu språk också. Där är online-kurser. Där är frågor och svar. Där är Johannes Evangeliet. Hela Johannes Evangeliet kommentar i ljudformat. 15 minuter. Och det tar kanske 3 år av mitt liv att jag gjorde det jobb. Inte bara det. Apostlagärningarna, hela kommentar på varje vers, kanske som flera ord, jag hade på min webbsida. Det tar kanske 6 år av mitt liv. Sen första Johannabrevet, andra Johannabrevet och tredje också är kommentar på min webbsida. Sen nu jag har Judas brev. Jag jobbar på det. 15 minuter kommentar på varje vers. Sen uppenbarelseboken hade 6 år av mitt liv. 30 till 40 minuter. Video, filmer och ljudformat. Alla är i mitt webbsida. Och det är en stor skatt för muslimer och kristendom som talar urdu och lite engelska. Det hjälper dem. Jag har YouTube-kanaler, 2 YouTube-kanaler. Och Facebook-pages. Det hjälper människor att hur de kan kontakta mig. Vi har i Pakistan, jag ska säga, vi har en grupp och de är som gör ett bra jobb av uppföljning arbeta i Pakistan med våra kontakt. Vi ger Bibeln ut, inte till kristendom, till muslimer. De behöver. Hela kristendom i Pakistan, de har Bibeln. Sen vi har HD-kort. Bibeln historier står i det HD-kort. Och vi delar det också med muslimer i Pakistan. Vi har som döpt också. Där är bra resultat av våra arbete i Pakistan. Helige Ande jobbar där. Vi använder internetfacilitet. Men Gud jobbar genom helige Ande i hjärtat av muslimer och som andra människor. Vi har grupp, vi har en nätverk, vi jobbar tillsammans. Och nu jag ska säga att jag har en kort, det är QR-kort. Kanske vi kan se här. Här är Apostlagärningarna kapitel 4 och vers 12. Och sen Guds ord är för alla. Där är min Zindagi television scan HD-kod också. Och Zindagi television kanal var min program är. Min webbsida. Min YouTube-kanal. Och om du har intresserat, jag har flera med mig. Jag vet du inte förstår. Men någon kan sitta med det i tåget eller bussar.
du kan ge det till det person. Där är flera program i engelska också. Och det broken svenska språk också där är. Men jag ska säga, där är. Men många människor är här i Pakistan, här i Sverige, och de är från Pakistan, som är från Pakistan, och särskilt i Stockholm där är många från Pakistan. De behöver Jesus Kristus. Så jag har flera, några QR-kod och du kan ha det. Här är sista sak. Ett OM-team Sverige har en program, ett ungdomar, kanske under 30 året, om de vill. Och Gud ger passion till dem. De kan kontakta med OM, www.omsverige.org. Och du kan jobba med OM för 3 månader, för 2 månader, för 1 månad, för 6 månader. De ska hjälpa dig. Inte bara här i Sverige, men utomlands också. Du kan bli en missionär. Att jobba utomlands. Jag vet inte var, men du kan. Om du vill, du kan kontakta med OM och de ska ge mer information till dig. Att du kan dela evangeliet med minst några människor. Så idag, det är en uppmuntra för oss att det är som sak händer. Och det är utmaning också att vad är min responsibility, ansvaret. Vad ska jag göra efter det? Vad ska jag göra här i Sverige för ungdomarna och de som är utan Gud? Jag ber att Gud ger oss passion och börden att vi går och delar evangeliet. Att Jesus kom snart och vi måste preparera våra själv och våra hemland. Gud välsignade alla och tack att lyssna Guds ord.